God morgon! Vad kul att se er igen. Jag ska göra mig i ordning lite grann. Och tänkte faktiskt passa på och berätta om mina planer för 2019. Visst låter det spännande? Så häng med. Tänkte börja med, det är ju nyårsafton om några dagar, så jag tänkte börja faktiskt med den här Saint-Tropez Gradual Tan. Den. Och den här har jag ju inget minne av att jag har köpt, så att jag borde väl ha fått den i någon glossybox. Alla sådana här udda grejer som jag har, som jag inte har någon minne av att jag har köpt, de kommer ju med stor sannolikhet från någon glossybox. Ja, jag tänkte det kanske går att få lite färg i ansiktet innan nyår. Vad skön den här var. Den är rätt så tjock faktiskt, kolla. Åh, bajs. Bra associationer. Ja, det blir lite färg. Ja, men det var väl bra. Saint-Tropez. Är inte det en sån här dyr self-tanning? Har jag fått för mig. Oj, här vart det färg. Ja, mina planer för 2019 sa jag. De började gro här någonstans i runt Singles Day, 11:e. Då ett fenomen som kommer från Kina ursprungligen, där då det är någon typ av festival för alla som är singlar. Jättehäftigt tycker jag. Men övriga världen, som vanligt, tar ju liksom inte åt sig hela budskapet, utan tar ju åt sig den delen av budskapet som de vill. Vad är det då? Shopping! Så det blev ju liksom en sån här, har ju blivit en gigantisk dag när det gäller nätshopping framför allt. Och då började jag tänka, men vad sjutton, det här med shopping, är det verkligen det som gör en lycklig? Om man är singel, är det shopping som gör en lycklig då? Nätshopping. Det är en sak för man skulle ge sig ut på gator och torg, ja, men som i Kina då. Man träffas ute på gator och torg. Vi som är singlar, hitta på någonting. Och då har man ju möjlighet att träffa någon. Men just det här att sitta hemma och shoppa, nej. Det kändes liksom inte faktiskt helt hundra, måste jag säga. Så där började det gro. Och sen eskalerade det bara. Sen kom ju Black Friday. Och det blev Black Week. Och det blev Black Monday. Och det blev Black Weekend. Och det blev Cyber Week. Och ja, jag tyckte det blev helt galet runt Black Friday. Och ännu mer började jag känna då att shopping. Ja, men det är liksom inte det, vägen fram. När jag börjar intressera mig för smink på det här sättet som jag är idag, det är ju ungefär 2 år sedan nu. 2,5 år sedan. Det var ju våren 2016, någonstans där. Då hade jag ju, alltså jag hade någon dålig ögonskugga, jag hade typ 2 jättedåliga borstar som jag använde till allt. Foundation tror jag hade, men jag hade ingen concealer. Jag fattade liksom inte skillnad på foundation och concealer. Hade någon kajal och lite mascara och sådär. Men det var en väldigt begränsad kollektion kan man väl säga. Så när jag då började intressera mig för smink, och då bestämde jag mig för att nej, men jag vill ha en fin kollektion. Och då satte jag igång och hoppa. Så att jag har en jättefin sminkkollektion idag. Med jättefina produkter. Och
Jag är smålänning från början. Jag är född i Småland. Och där är man ju smålänning. Eller ekonomisk. Så jag är ju ingen som har köpt dyra märken. Utan jag har ju köpt mycket så här budgetmärken. Såna här, mycket från Revolution. Och sådana märken då. Det är bra budgetmärken. Drugstore som man säger i USA. Jag har ju två dyra paletter. Och det är ju Jaclyn Hills första palett med Morphe. Och sen är det den här Vaulten. Den som Jaclyn Hill också gjorde med Morphe. Den ska jag använda nu. Den är jag inte alls lika överväldigad av som den här första då. Men som sagt, jag ville ha den. Jag tror jag börjar med den här. Oj. Jag börjar med den här. Men jag har byggt upp en fin kollektion. Framförallt är det ju ögonskuggorna som... alltså när man kollar på sminkvideos, det är ju ögonskuggorna som är mest ögonfallande. Jag går ju mer igång på en ögonskugga än en foundation, måste jag faktiskt säga. Sen hudvård. Alltså hudvård är ju... ja, älskar bra hudvård. Så att... men det syns ju inte på samma sätt. Det tar längre tid innan det syns på huden att man använder någon bra hudvårdsprodukt eller en bra rutin. Så det här med ögonskuggor är ju en quick fix, verkligen. Men i alla fall, jag har byggt upp en fin kollektion och jag känner så här att jag behöver ingenting mer nu. Faktiskt till och med när jag köpte den här Vaulten från Jaclyn Hill kände jag... jag behöver egentligen inte den här. Jag har många av de här färgerna i andra skuggor. Så till och med då börjar jag känna det. Sen har jag faktiskt köpt några till. Efter det. Men det har varit såna här... det har varit en... väldigt så här färgglada paletter som jag har känt att de här vill jag verkligen ha. Men jag börjar närma mig under hösten här att jag känner att jag behöver ingenting mer. Och det som händer, tycker jag, när man tittar på sminkvideos som jag gör väldigt mycket, det är ju att det är bara nyheter. Det är bara nyheter hela tiden. Inte bara. Men till 99,99% så är det nya produkter. Nya releaser. Och jag känner så här, ja men allt fina smink som jag har då. Ska jag inte kunna visa det? Är det bara värdefullt när man visar nya grejer? Och jag tänker också de som visar sminket. När använder de egentligen sina fina produkter? Det gör de ju inte. Alltså deras kollektioner växer ju till gigantiska mått. Nu måste jag ta en paus. Jag ska göra bryn, jag har glömt det. Jag ska använda den här primern. Det glömde jag också. Det är helt snurrig dag. Jag har inte sminkat mig på 5 dagar. Då har jag helt glömt bort hur man gör. Jo, men vad var jag? Kollektionerna växer. Och jag tycker inte det känns rätt. Alltså i dagsläget så har jag min färdiga kollektion. Jag behöver ingenting idag. Jag har parfymer. Jag har borstar, jag har foundations, jag har pennor, jag har highlighters och jag har paletter. Jag har hudvård. Så jag vill inte köpa något mer. Och jag tror att, eller för min del, så är det allra, allra bästa sättet att inte köpa lika mycket, det är att sluta köpa helt. Och det här gäller nu allting i sminkväg som jag absolut, alltså som inte är förbrukningsvara. Och med förbrukningsvara menar jag till exempel ögonbrynspenna. Det kan vara så att jag behöver köpa en ögonbrynspenna under året och då gör jag det. Självklart kommer jag handla shampoo, balsam och body lotion och såna grejer, tandkräm, ni förstår. Men just det här i sminkväg ska jag inte köpa någonting av. Och det börjar jag med 1 januari. Så att det är snart. Istället så kommer jag använda mig av det smink jag har. Jag tänker gå igenom mina paletter som jag har. Vissa paletter har jag inte ens testat ännu.
Jag har köpt dem och så ligger de till sig bara. Jag kommer testa dem. Jag kommer faktiskt rensa ur också. Det har jag ju märkt. Att under de här åren nu när jag har använt mer makeup. Så har ju... Då har jag börjat märka vad jag trivs med och vad jag inte trivs med. Vilka färger jag gillar. Vilka färger som inte passar mig. Eller som jag sträcker mig aldrig efter en viss palett. Och under året så kommer jag använda... Jag tänker gå igenom varenda palett som jag äger idag. Vissa av dem har jag inte ens provat. Jag har knappt öppnat paketet. Så att det kommer fortfarande bli... nya paletter som jag visar här på min kanal. Men det kommer inte bli några nya... Den här var ju svinsmutsig. Det kommer inte bli några nyreleaser, om jag säger så. Inte några nygjorda, nysläppta paletter. För 2019, utan allting kommer vara... Från 2018 och tidigare. Jag kommer ju fortsätta få Glossy Box fram till och med april. Så de kommer jag ju också visa. Så nya produkter kommer det bli. Och jag har någon beställning som är på ingång också. Så jag har lite grann på ingång, men jag kommer inte köpa någonting nytt. Och jag tycker det ska bli jättehäftigt faktiskt. Och istället så kommer jag lägga undan pengar. Varje månad så kommer jag fundera igenom, okej, vad var det för någonting jag skulle ha köpt om jag inte hade haft det här köpstoppet? Vad skulle jag ha köpt? Hur mycket pengar skulle det ha kostat? Redan nu tänkte jag börja med att lägga lite pengar i en liten flaska. Jag har en sån här flaska med några tior i, jag vet inte, 1, 2, 3, 4, 5, ja, kanske 100 spänn det här då. Men jag tänkte lägga i de här pengarna. Det är 1300. Och de här pengarna hade jag definitivt använt på Black Friday. Om jag inte hade haft de här tankegångarna nu om att inte köpa mera. Så jag börjar med att lägga ner de här pengarna. Jag rullar ihop de här. Oh, ska se om jag får ner dem. Rullar ihop dem och... Ja, där ligger de. Så det är 1400 här just nu då. Anledningen att jag kommer lägga undan pengar nu också i en flaska. Det är att... Jag tycker att... Pengar blir mer verkliga när man liksom får hålla i dem i handen. Än när man bara köper på nätet. Alltså det här med att köpa på nätet, det är nästan som att det är gratis. Jag får den känslan. Det är inte riktiga pengar. Jag har inte märkt att jag har haft pengarna på kontot. Jag märker inte att de försvinner. På något vis. Men det här med att... Okej, det här är riktiga pengar som jag skulle kunna handlat för. Det tycker jag känns på ett annat sätt. Och jag tror det här kommer motivera mig. På ett annat sätt också. Om jag varje månad kollar igenom. Vad skulle jag en normal månad ha handlat? Om jag inte hade haft köpstopp. Så kommer jag göra. Häftigt va? Och jag hoppas verkligen att ni vill vara med på den här resan nu. Som jag ska göra 2019. Att ni kommer stötta mig. Jag kommer fortsätta med mitt smink. Jag har ju massor fortfarande att lära mig. Har jag ju. Att bli bättre. Och hur ska man göra egentligen? Och alltså, det finns himla mycket luckor. Och som sagt, det är ju lite smink på... På ingående, fortfarande. Kommer visa en del hudvård också. Så visst kommer det hända grejer på min kanal. Men det här är egentligen det viktigaste. Det jag ska göra också då självklart, det är ju att... Alltså jag tänkte att jag skulle gå igenom min kollektion. Alltså gå igenom mina läppstift och mina paletter. Och mina highlighters. Rensa, sortera, testa grejer. Och så kanske kan jag rekommendera vad jag tycker är bra och inte bra köp och sådär.
Så lite sånt tänkte jag skulle göra. Så ser mina planer ut för 2019. Hoppas verkligen att ni vill vara med mig. Jag ska fortsätta göra färdigt den här make-en så att då kommer jag. Så där, nu börjar jag bli färdig här. Det blev lite kopparskimmerig look, men det var väl fint. Alltså jag tycker att de här paletterna, de blir bättre och bättre. När man får bort det här översta lagret, då tycker jag att de funkar riktigt bra. Det är inte nybörjarpaletter, men jag tycker definitivt att de är verkligen värda sitt pris. Ja, fortsättningsvis då. Jag kommer även göra, förutom att gå igenom mitt smink då, så kommer jag ju välja ut några produkter som jag ska panna under året. Det ligger lite grann i själva den här utmaningen att köper man inte nytt så borde man kunna göra av med någonting också eller använda slut på någonting då. Så det kommer jag också göra. Så att jag ser jättemycket fram emot det här året och hoppas verkligen att ni kommer vara med mig och att ni kanske inspireras då till att själva shoppa lite mindre och använda det ni har och verkligen fundera igenom om det här är någonting ni behöver eller om ni bara vill ha det där för att folk köper det. Tänk igenom lite grann de här releaserna som har varit under hösten. Vilka, om ni köpte någonting då, vilka älskar ni verkligen? Behövde ni ha allt det där egentligen? Eller hade det gått lika bra utan? Hade ni varit lika lyckliga utan den där paletten för 565 kronor? Jag känner ju själv det att jag är lika lycklig utan den där paletten. Jag köpte den ju inte. Okej, nu ska vi se här om vi får något ljus. Ja, så här kanske det kan bli. Men okej, tack för att ni tittade idag. Och vi ses framöver. Och jag skulle vilja att alla ni som tycker att det här är en bra idé med ett köpstoppsår 2019, tumma upp videon så att jag vet att ni är med på det här tåget och att ni gillar den här idén och att ni kommer stötta mig. Så ses vi på det nya året. Bye! Hej då!